Hej alla och välkomna till min senaste video. Den här videon så tänkte jag skulle handla om hur vi ställer in våran smartshunt, alltså batteriövervakaren ifrån Victron Energy. Hur vi ställer in den här grundläggande inställningen ska jag tillägga via Victron Connect-appen då. Jag har fått frågan om inte jag kan göra en video, så självklart så gör jag det. Så är ni intresserade? Häng på så ska jag visa steg för steg hur vi ställer in den grundläggande inställningen och de olika begreppens funktioner och så vidare. Häng på! Ja, då är vi inne i smartshunten. Ni ser längst upp där så har jag döpt min smartshunt här till Demo smartshunt. Innan vi börjar så tänkte jag visa er hur smartshunten ska vara installerad då. Och ni kan se det på den här bilden. Och har vi två stycken batterier som Bodes batteri och har parallellkopplat dem, så ska smartshunten installera enligt den här bilden då. Och det som medföljer smartshunten, det ser ni då på den här bilden. Det är ju då smartshunten såklart och sen två röda kablar. Och de här två röda kablarna, det ser ni också på den här bilden, att ifrån porten V-BAT så ska ju då den röda kabeln gå till Bodes batteriets pluspol. Och så kan vi ställa in, senare kommer jag att visa, att ställa in AUX-porten då. Och vanligtvis så brukar jag ställa in den på starter battery, så att vi kan få se i vyn startbatteriets spänning då. Och den röda kabeln brukar jag koppla in till EBL:en, där röd plus spänning ifrån startbatteriet går in. Eller om man installerar en DC-DC-laddare så kan man ta input plus då, för det är ju startbatteriets spänning. Så brukar jag göra. Ja, vi går vidare. Längst upp till höger så ser vi ett kugghjul. Jag trycker på den och så kommer vi in i settings då. Och de här inställningarna, settings, är default inställda för blybatteri, alltså AGM, gel eller annat blött blybatteri då. Har vi litiumbatteri så finns det, som det står här på den här quick install guiden som medföljer smartshunten då, lite extra inställningar för litiumbatteriet då. Men vi går vidare här. Vi går in battery och så trycker jag på den och så ser vi batterikapacitet längst upp där. Om jag trycker på den nu så kan jag då öka och minska, och jag kan trycka direkt där så kan jag bara skriva in hur många det är. Jag väljer 200 ampertimmar för att jag leker nu att vi har två stycken Bodes batterier som är på 100 ampertimmar vardera. Så det blir alltså 100 plus 100, 200 ampertimmar. Charge voltage, det är alltså standard för blybatterier, och jag utgår från att vi kör typ ett AGM-batteri här. Discharge floor, jag trycker där, så ser ni 50%, och det är samma sak här, det är alltså default, en standard inställning för blybatteri. Det vill säga 50%, vi ska inte gå under kapacitet 50% på ett blybatteri, vare sig det är ett AGM, gel eller ett vanligt blött batteri, på grund av livslängd och så vidare. Så det här är alltså ett riktmärkvärde som den beräknar time remaining på. Så att senare kommer jag visa, om vi har förbrukare igång i husbilen, så räknar jag och kalkylerar den en time remaining till 50%, alltså discharge floor. Så det är det här värdet som den räknar time remaining till mot då. Så har vi ett litiumbatteri och sätter den till 10%, ja, ni förstår ju, då kan vi ju ha time remaining mer kapacitet då. Och så kan vi gå ner till Synchronize SOC
100%. Vad är det då? Jo, det är ganska viktigt. Första gången man installerar smartshunten så behöver man lära smartshunten att batteriet är 100% då. Så jag brukar göra som så att jag laddar batteriet, eller om jag vet att nu är batteriet 100% laddat. Ja, då går jag till den här och trycker på Set battery sock to 100%. Ja, okej. Okay. Nu så ger jag smartshunten ett referensvärde att nu är den 100%. Längre ner där, Zero Current Calibration. Det är inte ofta vi behöver tänka på det här, men funktionen är om du stänger av allting i husbilen och main switch, alltihopa, och du vet att det finns inget som drar någonting, ingen förbrukar någonting, och ändå så visar den att det går ut kanske 2 ampere ifrån batteriet då. Då kan vi kalibrera den, alltså nolla, så vi lär shunten då att nu är den referens då noll. Men det kan man testa, stänga av allting och sen avläser man på shunten då i den här vyn. Jag går tillbaka i den här vyn och här ser vi att det är 000 på allting, så att jag behöver ju då inte kalibrera den här, för jag vet att ingenting är igång då. Vi går tillbaka. Det var battery. Vi går in på alarm. Jag trycker där low sock alarm, och det är precis som det står. Vi får alltså ett larm. Om vi ställer in den här nu på set value, att larmet ska gå till när batterikapaciteten går till och under 50%, så får vi ett larm. Och det är inget busslarm eller någonting, utan det är ett larm på appen, en notis bara, som kommer upp och säger att nu har vi low sock alarm, alltså vi behöver ladda batteriet då. Trycker cancel där. Och de under där, det är som det står, low voltage alarm. Vi kan alltså få, om vi har en låg spänning, vi kan alltså gå in där och sätta de olika värdena, om det är 12,1 volt eller vad det nu kan vara. Och ni ser set value och clear value. Det är precis att larmet går till där vi har nått set value, och larmet går av automatiskt när den når clear value. Om vi tittar här uppe på low sock alarm, så att larmet går till vid 50% och sen så går den ifrån automatiskt då när den har gått till 51%. Så det var alarm. Sen har vi något som heter MISC, och här har vi då vad den här shunten ska vara, vilken funktion den ska vara. Vi vill ju ha den som en batterimonitor, alltså en övervakare, batteriövervakare. Det finns också en funktion om man vill ha en DC energy meter, alltså en energimätare. Men vi vill ha den som en batteriövervakare. Här var jag inne på förut, det står AUX input. Om vi trycker där så ser ni att start the battery kan vi då välja. Och då står det precis där att den nollar alla lagrade data och så vidare. Men det gör ingenting här i alla fall. Vi tycker okej där. Så nu på shunten i AUX-porten så tar vi den röda kabeln och sen så drar vi den till startbatteriets plus. Och då får vi upp värdet på vyn då. Vi kan gå tillbaka här. Jag kryssar. Längst ner här nu så ser ni en funktion som gick till då. Starter battery. Och vi går in igen. Vi var på MISC. Vi går till VE Smart Networking. Och vad är det då? Jo, Victron Energys produkter kommunicerar ju med varandra. Så att vi kan göra ett nätverk här, eller join existing. Och jag har gjort ett nätverk förut, men antingen så joinar man existing eller så skapar man ett nätverk. Och jag går in i join existing här. Så ser ni husbilsvloggen Demo SmartNet. Ja, den vill jag ha. Så. Ja. Och då ser vi här att han kommunicerar lite med Demo Smart Solar och så vidare.
Och den här VE Smart Networking, alltså Victron Energy Smart Networking, det gör att produkterna kommunicerar med varandra för optimal och effektiv laddning. Så att har vi en Smart Battery Sense också inkopplad till vår Smart Solar, så kommunicerar de väldigt bra med att Smart Battery Sense tar emot och checkar av vad regulatorn skickar för laddning, så att vi eliminerar spänningsfall och temperaturer så att Smart Solar ska öka eller sänka spänning och så vidare. Vi alltså optimerar och effektiviserar. Så det är via Smart Networking. Så, när vi skapar den här VE Networking så ser ni att det kommer upp en symbol där under Trends. Det ser ut som en prick med tre små prickar runt. Det är alltså en symbol som indikerar att vi har ett nätverk igång då, och att smartskynten kommunicerar via nätverket. Och ja, vi gör så här nu. Ni ser att det står Time Remaining. Det är för att vi har noll current. Eller så kan det också vara om det är plus in i batteriet. Men nu drar vi ut. Jag tänder en lampa här nu. Så ser ni. Det är en liten lampa här i alla fall som går igång. Men nu ser ni funktionen i alla fall. Att den här lampan drar ju då minus 0,12 ampere. Med en wattstyrka på 1-2 watt. Men ju fort det blir minus där så kommer time remaining igång då. Och den räknar ju då, precis som jag sa förut, till discharge floor, 50%. Då. Så vi har 10 dagar att använda den här kapaciteten då, ner till 50%. Så 10 dagar med den här lampan igång kan vi då ha lampan igång tills den når 50%. Så den kalkylerar emot discharge floor 50%. Då. Så, och så kan vi gå in i settings här igen. Längst upp till höger där, om jag trycker, det är tre prickar som står på rad. Trycker där, så har vi reset to defaults och produktinfo. Vi trycker på produktinfo och här kan vi då skapa custom name till exempel. Det står edit där. Trycker där kan jag då döpa min smartskynt till vad som helst. Jag kan också stänga av blåtanden och precis som det stod på den här så kan jag också reset, alltså nolla hela smartskynten om jag behöver det. Så det är alla inställningar. Kugghjulet trycker vi på, batteriet. Vi har gått igenom allting där och på quick install-guiden som medföljer så står det också. Och jag kommer att under den här videon lägga en länk till manualen på svenska då, där ni kan läsa mer om man vill vara mer vetgirig. Men det här är de grundläggande inställningarna då för smartskynten. Och det som kanske missas är under battery, att vi synkroniserar SOC till 100%, den blåa knappen längst ner där, när vi vet vid första installationen, när vi vet att nu är batteriet fulladdat, då trycker vi på den och trycker OK. Då har vi satt referensen till smartskynten som han kalkylerar mot då. Så är det. Ja, så där mina vänner. Jag hoppas jag kunnat förklara de grundläggande inställningarna för smartskynten, vår batteriövervakare från Victron Energy. Och jag brukar säga, jag har många gånger sagt att en batteriövervakare i en husbil, jag har till och med på anslagstavlan här en information om just det otroliga värde som finns i att ha en batteriövervakare i vår husbil då. Där vi kan se att speciellt när vi frikampar hur mycket, precis som jag visade då i videon här, time remaining till exempel och så vidare. Så att ja, jag hoppas jag kunnat förmedla i den här videon hur vi ställer in då en smartskynt via
Victron Connect-appen då. Vad brukar vi säga? Jo, kör snyggt och ta hand om varandra. Tills nästa gång. Hej då!